Det bästa med kulturnatten är alla naturvetenskapliga grejerna uppe på Sölvegatan. Att allt folk samlas, så att det är mycket trevligt när alla är liksom samlade på ett ställe. Och det blir som en stor fest och mycket kulturella grejer som man får uppleva liksom. Du visar 7 och han visar 6. Det här verkar ju gått jättebra. Mycket bra, du har fått det, Ulla. Utmärkt! För det första en stor folkfest och sen handlar det ju mycket om kunskap också.